Tjena folket och välkomna till en sprillans ny video. Idag så är det dags för del nummer 5. Idag är det dags för del nummer 5 i Bli bättre på CSGO. Och eftersom det är del nummer 5 så blir det även en liten specialare. Idag kommer jag ta upp 5 stycken knep som jag tycker har hjälpt mig som mest för att bli en bättre spelare i det här förbannade jäkla spelet som alla vi är beroende av. Och det är rätt så jävla bra tips alltså. Så fortsätt att titta vidare, säger jag. Och det första jag överhuvudtaget vill prata om idag är gear. Eller vilken utrustning man använder och så vidare. När det gäller datamöss, tangentbord, hej och va? Och vi alla gillar ju olika och vi alla har olika och vi alla liksom. Det är precis som kärlek och samliv, va? Man gillar olika, alla gillar olika. Och det är okej. Okay. Det får vara så liksom. Men idag ska jag berätta vad jag gillar specifikt och vad jag har fastnat för. För jag har också provat många saker. Det lät fel, men ni förstår vad jag menar, va? I alla fall, min mus är en grymt, börjar bli lite gammal nu. Men i alla fall en Zoe Gear FK1. Ska vi se om vi kan få fokus på den. Och den är grymt smutsig och äcklig. Och ni kan ju se att jag gillar den väldigt mycket då. En Zoe FK1. Och varför valde jag just denna musen? Jo, det är en hel del anledningar egentligen. För att den musen jag hade innan den här Zoe Gearen var en SteelSeries Rival. Också en optisk mus. Men den var väldans för stor för mig. Den är till och med här för att min flickvän fick ärva den när jag tröttnade på den. Fett pin när kameran bara dör lite sådär. Och jävla. Vad var det jag sa? Jo, min flickvän ärvde min gamla mus. Det ser man att den är. Holy shit. Ah, ja, SteelSeries Rival. Den har nya, vad heter det? Hyperglide stock. Men den är för stor för mig. Den var för stor för mig, tycker jag. Och för konstig i formen, liksom överhuvudtaget. Ni som har en Rival vet att det är en lite speciell form på den. Medan FK1 är ju helt symmetrisk när det gäller så. Den lutar inte på en sida och sånt, ni fattar vad jag menar. Och när det gäller tangentbord, det här vet jag väldigt lite om. Det här fick jag av en kompis på ett LAN när han vann ett annat tangentbord. Så då fick jag hans gamla. Det var väldigt snällt, tack så hemskt mycket Amandus. Det är ett SteelSeries 7G så vitt jag förstår. Och det är faktiskt väldigt nyrengjort, så det är faktiskt inte så äckligt. Kan jag skryta lite. Ja, nyrengjort är det väl inte, men det är inte lika äckligt som mina andra. Ja, okej, det var inte så jävla snyggt. Skitsamma. Vi går vidare. Och en annan viktig grej då är ju såklart skärm. Jag då sitter på en... ja, nu ser ni mig där också. Snyggt. Jag sitter då på en... vad heter det? BenQ XL2411Z, om jag inte minns fel. Dock står det bara XL2411 här uppe, men Z har jag för mig var med på slutet där. Och det är en 24-tums skärm på 144 Hz. Och ni idioter, ursäkta uttrycket, som säger att man ser ingen skillnad på 144 Hz och 60 Hz. Jo, det gör man. Tro mig. För jag var en av de ignoranta idioterna som precis du är. Innan jag faktiskt köpte en 144 Hz skärm. Så att om du är en sån som tvivlar på att man ser människoögat kan bara se lalala. Alltså käften bara. På riktigt. Det går inte ens att jämföra vilket flow det är en 144 Hz jämfört med en 60 Hz. Så käften bara. Förlåt, nu blir jag förbannad här. Men jag är så trött på det där gnället liksom. För att man vägrar liksom utvecklas och våga prova nya saker. Gör det. Har ni råd med en ny skärm? De är faktiskt inte jätte dyra nu. Så istället för att köpa det där bling headsetet som blinkar och har på tok för många funktioner som du aldrig kommer använda. Köp en ny skärm. Sen så är det ju då en stor motherfucking matta som gäller. Jag orkar inte visa den hur mycket som helst för då måste jag flytta på halva skrivbordet känns som. Men det är i alla fall Extrifies. Och är det en Nip Lightning Large matta, en sån här stor jävel 460 mm x 400 mm tror jag.
Så det är nästan en halv meter gånger en halv meter. Jättebra för mig som har en låg sensitivity. Innan jag hade denna så hade jag en, ja, den här vanliga SteelSeries QCK som alla kör med. Den lite tjockare varianten som är samma storlek som denna. Bara att problemet jag hade med den var att jag tyckte inte den var tillräckligt glidig. Och att hörnen här hade inte sömmar som det har på den här. Utan det var ju liksom helt, det var ingenting där så att det liksom fläktes upp på sidorna. Nu vet jag exakt vad jag menar, ni som har sådana SteelSeries-mattor. Så då köpte jag denna istället. Och när den här blir fläckig och äcklig och sånt så slänger man in den här i tvättmaskinen. Och det är där de här sömmarna i kanterna och det hjälper till för att den går inte sönder. Du kan bara 30 grader eller någonting så bara smack färdig. Det var tips nummer ett då, gear. Vad du spelar med spelar jävligt stor roll. Om du kör Formel 1 liksom, då är det inte så jävla bra att komma inkörandes där med en kärringcykel från grannkillen. Liksom, det funkar ju inte. Du måste ha riktiga grejer som är anpassade efter dig och som du har valt ut själv och sånt. Det här är bara mina preferenser. Ni behöver inte följa det. Ni kan göra vad fan ni vill med det. Förutom skärmen, köp en 144Hz skärm och du tar det. Det är det enda. Förutom det, välj vilken mus du vill. Tänk på vad du vill. Och sånt. Nummer två. Det blir inte så mycket gameplay här nu va? Men vi kommer in till det lite senare. På 4 av 5 tror jag det blir. Och nummer två är att spela med människor som är bättre än dig. Och de som du spelar med som är sämre än dig. Ska du lära. Inte skälla på. Inte bli arg på för att de inte är lika duktiga som dig. Utan lär dem. Lärare generellt, om du tänker dig en lärare i skolan eller någonting. De blir ju bra på det de gör för att de lär andra hela tiden. Då refreshar de deras minne på hur man ska göra. Vad som, alltså faktan liksom. Så att om du lär någon annan det du redan kan, så kommer du automatiskt att refresha det i ditt minne så att du har det i bakhuvudet hela tiden. Att det ska du tänka på. För oftast är det grundsakerna som gör att du failar i en viss situation i Counter-Strike. Bara för att man har varit lat och inte gjort det på länge. Förstår du vad jag menar? Så det är oerhört viktigt. Lär dem som inte kan. Och lär dig av dem som kan. Så. Var aldrig arg på någon. Så. Då kommer du ingenstans, kan jag lova dig. Och nummer tre är, byt inte sensitivity allt för ofta. Jag hade en period där jag på riktigt bytte sensitivity 5 gånger per match. Och då menar jag inte jag bara så här 3,01 till 3,02, utan jag menar 3 till 7 till 1 till, alltså hoppade hur mycket som helst. Och varför ska man inte göra det alldeles för mycket? Jo, för att då fuckar du upp ditt muskelminne. Jag har pratat om detta innan, det här med muskelminne-grejen. Om ni kollar här. Om jag drar härifrån till hit. Så. Och har 1,0 i sensitivity. Så kommer jag ju en viss längd i spelet. Helt enkelt. Då vrider jag mig en viss längd. Hela tiden. Om jag är så här. Så kommer jag vrida mig exakt lika mycket varje gång. Däremot, om jag byter sensitivity. Och fortfarande gör samma längd med handen så här. Så kommer jag ju röra mig antingen längre eller kortare. Beroende på om jag höjde eller sänkte sensitivitet. Och det fuckar ju upp för dig när du ska röra dig från ett mål till ett annat. Eller sikta från ett ställe till ett annat. Så att var väldigt försiktig med det. Jag har 2 sensitivities. Ett som jag surfar och bejapar med. Och anledningen till det är att jag har så jävla låg sensitivitet när jag spelar. Då kör jag på 1,4 på 400 dpi. Och det blir väldigt lågt att B-hoppa med det och så. Så att istället tar jag en fast B-hopp och liksom lacho sens, kan man säga så. När man hoppar runt och snurrar och håller på. Och så en fast spelsens. För att man kan faktiskt ha kanske 2-3 olika sensitivities i huvudet. För jag menar, du har ju din mus-sensitivity också när du surfar i Windows. Och så vidare. Den stör ju inte ditt spel, muskelminne och så vidare. Utan problemet blir ju verkligen stort när du byter mycket hela tiden och så vidare. Inte om du skiftar mellan 2 stycken, det tycker inte jag är, det är okej om man gör det. Om man verkligen håller sig till de 2 också. Och nummer 4 är, bli bra med alla vapen. Inte bara med AWP. Jag vet att alla ni som spelar CSGO känner eller är den som alltid köper en AWP. Alltid! Spelar ingen roll om du har 5000. Du är bara, jag ska ha en AWP. Fuck Kevlar. Fuck allting. Vi kör AWP. Liksom. Helt värdelöst alltså. Fy fan. Lär dig att bli bra på alla vapen istället för att bli helt innördad på att bli bra med ett vapen. För att när du inte har råd med att köpa en AWP för $4,750.
ja, vad fan ska du göra då? Då är du helt värdelös den rundan om du inte får ditt dyra vapen liksom. Bli bra med alla vapen så kommer du komma så grymt mycket längre. Men spela med AK:n. AK:n ska vara din bästa polare liksom. Och M4A4 ska vara det också. M4A1 också. För jag menar, tänk om du är på CT-sidan och du brukar spela med M4A1 till exempel. Och så har du inte råd den rundan och du måste få dropp. Och de andra som spelar ditt lag endast har M4A1. A4, menar. Då måste du ju spela med en A4. Oavsett om du är van vid en A1. Eller? Och då kanske du är helt meningslös den rundan då, eftersom du inte har lärt dig att rekylhantera en A4. Så lär dig alla vapen. Ja, förutom typ en MP9 kanske du kan skita i, eller en Negev. Det kan du ju skita i och lära dig. Men ni förstår vad jag menar. Nörda inte bara in er på ett vapen, för att ni kommer fastna där. Ni måste bredda er lite så att ni blir, ja, breda som spelare helt enkelt. Och nummer 5. Det här är inte bara ett grymt tips. Det är även ett jävligt roligt tips. Det är ett roligt tips att följa. Och det är att spela retake. Och vad är retakes, tänker du? Jo, precis som det låter. Det är retake-scenarion endast. Så, finns specifika servrar som ni går in och så söker ni bara på retake. Och så är det bara det som gäller där. Det är bara retake som gäller. Du väljer ett lag, kanske skriver guns i chatten för upp, och så väljer vi en USB, en Deagle och en A4 och en AK. Så, bam! Så spanar du med det. Så. Nu verkar det bara vara pistol på den här servern i och för sig, men det är ju lika kul det. Nu har inte jag något headset på mig heller, så det är lite värdelöst. Och varför ska man hellre spela detta än till exempel en jävla deathmatch och skit? Jo, för att på en deathmatch så, alltså, då måste du liksom vända på dig så här hela tiden. För att det är ju aldrig så att du får liksom möta någon face to face. Aldrig. Fuck det när det gäller deathmatch. Det är ju, de kommer ju alltid i ryggen hela tiden. Så det blir liksom ingen kvalitetstid när du övar. Tycker jag. Så därför är det mycket bättre med att spela Raytakes. Det är bättre att spela Raytakes, my friend. Plus att du får igång lite gamesens också när du kommer in på T-sidan liksom. Som sagt, spela Raytakes om du ska öva på aim och gamesens och så. Om du bara vill springa runt och latcha, absolut, spela hur mycket FFA och DM hur mycket du vill. Men det blir liksom ingen kvalitetstid som du liksom lägger på din väg till en bättre sällskapsspelare. Men, glöm inte att kolla in min Twitch. Den ska ligga i min beskrivning, hoppas jag. Eller så gör den inte det, för retard. Nu finns det i alla fall. Nu ligger min Twitch-stream i den här beskrivningen. In och kolla där. Jag streamar lite då och då. Det blir inte lika ofta nu när man har en liten unge som ligger och sover där inne. Men ikväll så har jag på feeling att han kommer vara lugn och god. Och att jag kommer få spela. Jag tror det. Det känns som det. Och då blir det kanske lite roliga grejer där. Skitsamma. Prenumerera på den här kanalen om du inte redan gör detta. Det är ingen CSGO-kanal här. Men jag gillar att spela CSGO. Det är, that's all I can say liksom. Och då går det inte att undgå att det blir lite CSGO-videos ibland. Och så är det. Det är så man får leva sitt liv. Typ. Så är det i alla fall. Men vi syns helt enkelt i nästa video. Men tills dess så får ni ha det så sjukt jävla... Puss.